God kväll allesammans och välkomna på detta SJ Snabbtåg 550 som ska ta oss mot Stockholm central. Och vår beräknade ankomsttid till Stockholm är 23.39. Tåget är fullbokat och kommer bli fullt längs vägen. Och vi ber hålla alla gångar och vestibuler helt fria från bagage. Våran bistro i vagn nummer 4 kommer att öppna efter avgång Malmö central. Alltså bistron i vagn nummer 4 öppnar efter avgång Malmö. Och är det någonting ni undrar om resans gång så tveka inte att ta kontakt med någon av oss som arbetar ombord. Och vi önskar en trevlig resa. Welcome aboard is SJ Trainbound 550-bound for Stockholm Central. Our estimated arrival time in Stockholm is 11:39. Due to security reasons, we kindly ask you to keep all aisles and exits free from luggage. And for more information, please don't hesitate to contact any member of the train crew. Our bistro in car number 4 will be open after departure Malmö. And we wish you a pleasant journey. Så var det inte på en hals för det. Så var det inte på en hals för det.
Thank you.